Jaha, La Serena, en fredag. Våra första intryck av staden, om vi bortser från där vi bor och busstation och annat. Och här sitter du. Här sitter jag. Vad vill du säga till publiken? Jag vill säga att det förekommer vandalisering här. Titta på den stackars statyn. Tappa huvudet. Francisco Aguirre-gatan går på båda sidorna om den här långsmala parken där vi sitter. Det var vad du hade att säga om stan, att det förekommer vandalisering. Ja, av det jag har sett. Men det har väckt ett intresse, en vilja att se mer om. Eller också är det bara det att jag är kaffesugen och vill hitta ett café. Jo, men det som bekräftar det du säger, det var att du putsade glasögonen innan du gick ut. Ja. Då vill man se saker. Så kan man se på det.